Nu har kommit till att eh, kolla lite grann på tal i grundpotensform. Eh, grundpotensform är, funkar så här att det använder man när man har väldigt stora tal. Som till exempel så har jag skrivit en miljard här. Det kan jag skriva som ett gånger tio på nio. Och det är det som kallas för grundpotensform. Eh, reglerna då är att det första, den här siffran ska vara ett tal mellan 1 och 10 någonstans, det ska vara ett ensiffrigt tal alltså, så det kan inte vara 10. Men däremot kan det vara 1 eller större. Så 1 minst och högst 10. Sen säger den här, 10 upphöjt i någonting, den säger hur stort det här talet är. Till exempel det här talet så har vi 9 stycken nollor. Så nu låtsas vi att jag sätter ett komma här. Efter kommat finns då 9 nollor. Då betyder det 1, den som står framför kommat, gånger och så så mycket som många nollar det, 10 upphöjt till nio. Så den där 10 upphöjt till nio betyder alltså 10 gånger 10 gånger 10, 9 gånger och då blir det 9 Vi ska ta två exempel och kolla på hur man jobbar med det här har jag skannat av bok, en bok här och här är någon som har kluddat i boken. så Det är därför det är sådana här streck. Eh, det massa eh, jordens befolkning vid olika tidpunkter. Och så ska vi ange grundpotensform med en decimal. Eh, Befolkningen vid de olika tiderna. Nu ska vi, ta, vi ska inte göra alla här. Vi ska ta några. Vi ska ta 1900 till exempel. 1 608 miljoner ska vi skriva i Grundpotensform. Och regeln var att den här siffran där fram den skulle vara mellan 1 och 10. Det vill säga att vi kommer att sätta kommat här. Och så skulle vi avrunda till en decimals noggrannhet. Alltså blir det 1,6. 1,6 gånger 10 upphöjt i. Och så ska vi kolla hur många siffror står efter kommat här bara. Ja, det blir nio. 60 nollor plus 608 där. Så det är nio siffror efter kommat. Så 1,6 gånger 10 upphöjt till 9. Sen ska vi ta... Vi kan ta den här som understruken. 1970. 3635 miljoner. Det är alltså samma sak som 3635. 6, 3, 5. och miljoner är det ju 6 nollor. Så det ser det ut sådär. Och så ska vi skriva grundpotensform och avrunda. Vi sätter kommat så det blir mellan 1 och 10. Där. 3,6 gånger 10 upphöjt i siffran efter kommat är 9. Och så kan vi ta den sista för att krångla till det lite grann. 6,7 miljarder, 90 miljoner. 6,7 miljarder, det betyder att det är en sexa och sen är det nio siffror eftersom det är en miljard. Och eftersom det är 6,7 så blir det nästa en sjua. 90 miljoner. Då måste det alltså bli 90, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Då har vi fått till 90 miljoner. Har vi nu en sexa och sen nio siffror? Ja, det har vi. Och Då har vi 6,7 miljarder och 90 miljoner. Och så samma sak som vanligt. Vi sätter kommat så att det blir mellan ett och tio. 6, och så måste vi göra om sjuan till en åtta eftersom vi har en där. 6,8 gånger 10 upphöjt och fortfarande är det nio. Vi tar en till, 2329. Skriv följande tal i grundpotensform. Oj, det var ett litet tal. Nu har vi inte pratat om när det är väldigt små tal, utan bara stora tal. Men principen är egentligen densamma. Vi ska inte ha kommat där, utan vi ska ha kommat någonstans där det blir mellan 1 och 10. Då sätter vi kommat här istället, 5,7. 5,7 gånger, 10 sen när det är väldigt små tal att nollorna är före då ska vi upphöjt i minus och så kollar vi hur många steg har jag flyttat kommat nu jag flyttade därifrån hela vägen dit 3, 6, 9, 12 15, 18, 19 20 20 steg så då blir upphöjt i minus 20 0,12 vi ska sätta kommat där om det ska gå ett, mellan ett och tio, 1 och 10. 1,2 gånger 10 på it, Och så har jag flyttat kommat ett steg. Minus 1. 19 10 000 delar. Ja, hur skriver man det då? 0, det är 1000 delar då. Så det där stämmer ju inte. Borde vara 0 till. Nu har vi 10 000 delar. Och så grundpotensform på transform, hamnar kommit där. 1,9 gånger 10 på till 1, 2, 3 steg. Minus 3. Så, är vi nöjda?